Hej välkommen tillbaka Det vet jag att det är klart redan med kapitel 2 Då börjar vi med kapitel 3 Kapitel 3 handlar om Så Vi ska titta på bråk Många elever, särskilt de som går i ettan, har lite problem med bråk. De tycker att det är lättare att jobba med decimaler. Men det är inte sant. Det är lättare att jobba med bråktal. Okay? Man måste kunna ha grunden av den. Så den här eh, föreläsningen handlar om eh, bråk, alltså inledning. Och eh, du kan se på sidan 43 till 46. Då börjar vi. Eh, den vill inte titta här. Nämen. Nu. Okej, okay. till exempel jag har tre femtedelar Okay. Den trean där handlar om täljaren. Och femman där är ju nämnaren. Okay. Så Namnet vet ni redan, täljaren och nämnaren, och strecket där heter det bråkstrecket. Att det är så. Okej, Boksta okay. Vad kan vi avläsa med den? Okay. Säljaren so, berättar, äh, det är lättare att se, se, äh, säga om nämnaren. Nämnaren berättar om hur många gånger är man delat en hel. Okej, okay. så om vi pratar om pizza. Jag brukar inte rita med rund pizza men jag brukar rita med uh, fyrkantiga pizzor. Så. så den här fem nämnaren berättar till oss hur många gånger har man delat pizzan, eller chokladen om ni tänker på choklad eller pizza. Sen då har jag delat den i fem. En hel pizza delade jag i fem. Nämnaren berättar hur många gånger har man delat pizzan. Den täljaren berättar hur många stycken har man ätit eller den som man är intresserad av. Den här täljaren berättar att jag har ätit tre stycken av de fem. Jag är kanske jättehungrig. Så jag kunde inte låta bli äta mer än halva av den. Okay? Så det är jätteviktigt att ni vet vad nämnaren berättar och vad täljaren berättar. Okej. Okay. Så om den här är en femtedel det här är en femtedel och det här är en femtedel och den här är en femtedel och det här är en femtedel. Tillsammans det är ju fem femtedelar. Okej, okay? så när täljaren och nämnaren är lika då pratar vi om en hel. Så vi säger att om det täljaren är lika med nämnaren då svaret på den är en hel. Okay. Men, titta ser ni den här tre femtedelar, det är mindre än hel. så Om jag har täljaren är mindre än nämnaren, då har jag, om jag skulle räkna den, då är det mindre än en hel. Okej, okay. så om täljaren är större än nämnaren, då är det större än den här grunden är jätteviktig för er så att ni förstår att det här som gäller. Okay. Och Vi ska koncentrera oss till bråkform och blandad form. När händer det där? Kom ihåg att när täljaren är större än nämnaren då får vi större än 1. Så Det betyder att till exempel jag har en och en tredjedel, så pratar jag om två pizzor. Egentligen. Det här är ju en hel, det betyder en hel betyder tre av tre. Så den här tre en hel är ju tre av tre. Vi pratar om innan där. Så en tredjedel där, en tredjedel, en tredjedel. Så det är tre av tre. Och sen vi har en tredjedel till. Vad betyder det? En tredjedel till. Så om man ska addera den, om man ska addera, då pratar man om fyra stycken. tredjedelar. Så den här den här sättet att skriva är ju blandad form. Och den här sättet att skriva är bråkform. Och du kan bara omvandla bråkform och blandad form vice versa, när det är täljaren är högre än nämnaren. Du kan inte göra den om det är täljaren är inte är större än nämnaren. Så till exempel nu, om jag har sju femtedelar, det betyder att jag kan dividera sju, sju med 5. Så hur många gånger 5 går till sju är Och Sen har vi rest då, som är rest. Som är två, delar. Så. Och Sen om vi skulle prata med pizzorna igen då, så har vi ett, 2, 3, 4, Ett, 2, 3, 4 där, 5 delar då. Så har vi ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju så har vi sju femtedelar. Men det är också en hel och två femtedelar. Okay? Men om jag skulle omvandla den här, en hel och två femtedelar i bråkform då, då, så tittar jag här så har jag sju femtedelar. Men om jag ser inte, äh, inte diagrammet så säger jag att det här är multiplicerar man 5 multiplicerar med 1 och då är det 5 och sen adderar man där har vi 7 femtedelar. Exempel. Vi tar några exempel till. Eh, vi har eh, till exempel 5-delar eh, då igen så vet jag att det är 12 delar med 5 är 2 stycken och sen resten 2 femtedelar. Okay. Men om jag skulle göra 3 eh, stycken 6 elfte delar då. 3 och 6 11 delar. Så är jag, multiplicerar jag den och sen adderar jag med den. Så 11 multiplicerar med 3 är jag 33 plus 6 är jag. 39 äldsta delar. Okej, okay. så so, om du tycker att du, du, det är svårt så du kan repetera igen, du kan titta en gång till. Men om du tycker att det är enkelt och vill gå vidare så har vi sidan 43 till 46, sen uppgifterna 3001 till 3016 om du vill titta på om du har gjort rätt så tittar du på facit 3, 315 till 318 för kapitel 3. Jag har gått igen, nej jag har lagt för hela kapitel 3. Du får titta vilka tal är det. Om du har fastnat någonstans så se till att uh, rätta den. Om du har fastnat fortfarande utan uh, när du har försökt göra den rätt så, Fråga mig om det är jag som är din lärare eller någon annan som du känner som är duktig på matte eller din egen lärare. Okej, okay, så vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra!